Gårdens trotjänare har blivit lite för infött. Framhjulen pekar mot varandra och det är inte bra. Det måste vi åtgärda. Välkommen till kanalen. Gårdsliv norra Sverige GNSV. Roland heter jag. Välkommen hem till oss. Här i Nordsveriges lugn och ro, där vi finner vårt eget bo. Bland tallar, snö och sommarglans, här dansar livet i sin egen dans. Vi börjar med att hissa upp framdelen på traktorn. Ja, nu är framhjulen uppe och då ser man extra tydligt att höger framhjul pekar alldeles för mycket inåt. Det plogar mer eller mindre och så går det ju inte att ha det. Så det får vi lov att försöka ändra på. Hepp. Nej, det här går inte. Ingen bra lösning. Vi får knacka löst istället. Så där, nu är styrstaget löst. Och då kan vi rätta till det här hjulet. Ja, jag försöker att ställa in hjulvinkeln på framhjulen, ja, lite på känn. Jag vet inte om det är så stor idé att försöka mäta, för det här är ett välkänt fenomen på Volvo BM 650. Just de här styrstagerna och infästningen för framhjulen. Splinesen har en tendens att mötas upp och jag misstänker att det här kommer jag få ägna mig åt fler gånger. Därför gör jag inga närmare mätningar, utan jag ser efter vad som verkar någorlunda rimligt, att hjulen går rakt fram. Det tror jag räcker i det här fallet. Nästa steg, det blir att försiktigt släppa ner framändan från domkraften.
utan att hjulen ändrar sig. Och det kan ju ha sina sidor eftersom den är väldigt lös nu. Men det gäller att vara lite försiktig när jag släpper ner den. Då tror jag att det här kommer att funka. Ja, men någorlunda tycker jag det ser ut som. Då ska vi sätta tillbaka det här på splinesen. Ja. Nu verkar den vara i läge. Då drar vi åt. Ja, sådär. Jobbet är utfört. Och det gick ju hyfsat bra. Det man inte vet, det är hur länge det här håller igen. Så det är klart att snart nog så får jag väl lov att byta ut de här, för de börjar bli uppnötta. Varför blir det så här då? Ja, det finns säkert flera olika förklaringar. Men en förklaring är den här saken som hänger upp i luften, lastaren. De här traktorerna var ju normalt inte gjorda för att jobba i lastarjobb. Det fanns ju baklastare som skötte det nog så bra, får man väl säga. Men det är klart att en sån här traktor blir bra mycket mer användbar om man har en lastare på den. Så blev det även här. Trots att det här är en gammal avdankad militär, så satte vi lastare på den. Och den har tjänstgjort under
om jag minns rätt så skaffade jag den här traktorn 2012. Så att den har varit 14 år i gårdens ägo. Och den gör ett fantastiskt arbete både sommar och vinter. Så det är nästan ett måste att ha en traktor när man har en gård på det här sättet. Ja, som sagt, nu får vi se hur länge det här håller. Inför den annalkande vintern är det ju viktigt att se till att traktorn är någorlunda i skick så att det går att använda den. För att även i år kommer vi att få snö så att det räcker, garanterat. Och då är det väldigt bra att kunna använda lastaren och skopa och så vidare. Men det är många traktorer ute i Sveriges avlånga land som fortfarande är i drift och heter BM 650. Volvo BM 650. Har du någon idé om hur man löser just det här problemet? Med att framhjulen kan liksom åka iväg och så vidare. Och den här splinesen fungerar inte särskilt bra i längden. Jag har sett traktorer där man har försökt svetsa fast det hela. Och det verkar inte hålla heller. Så att, men det kan ju finnas någon där som tittar på den här videon som har en idé som är oprövad och som jag gärna tar del av. Så skriv gärna en rad i kommentarerna under videon så ska jag med glädje prova tipsen. Ja, med det sagt så är det väl inte så mycket mer att säga om dagens övning än att det är färdigt. Och jag säger väl som jag alltid brukar säga, tack för att du tittat. Glöm inte bort att prenumerera. Gör man det, då får man automatiskt en vink om att en ny video finns uppladdad. Så det kan ju vara värdefullt. Okej, tack för att du tittat. Vi ses igen på nästa video. Hej hej!